Swedish Gaming här och jag är tillbaka med en ny video. Det är lite pack to glory, höll jag på att säga. Det är lite pack opening är det. Och vi har megapaket och sen ska vi öppna lite guldpaket så får vi se vad vi kan få ut av det. Det är ingen jättestor pack opening, men det blir en liten pack opening så det blir lite kul. Få något nytt i liksom. Lite pack openings, det är kul ibland. Så om vi kan ha lite tur som förra gången så får vi hoppas att vi kan få in något bra i det här packet. Ska vi se vad det kan bli. Där var det så här megapaket som vi fick gratis. Så det var inte alls bra. Vi fick varann. Inget mer va? Nej, det var ganska dåliga spelare här. Så vi snabbsäljer nog det faktiskt. Så vi öppnade ett 15K-pack. Nu ska vi se om det kan bli något bra. Det är Messi som öppnar för oss i den här gången då. Och vi får U-Heart. Helt okej, vi sparar nog. Eller jag vet inte, jag kanske ska lägga ut den på marknaden kanske. Vi tar Tim Howard, ska vi se. Det är Tim Howard tror jag i alla fall, i Everton. Nu ska vi se om vi kan få någonting här. Ja, Ramsey, vad fan är detta? Arsenal-spelare överallt ju. Ja, men vi säljer faktiskt, snabbt säljer detta faktiskt. Så där, vi har öppnat 7,5-kompakt i Tim Howard igen. Det har nog gått helt okej hittills, vi har fått några bra ratade spelare, men inget direkt av värde. Men hoppas kunna få typ en form Suarez här, det är inte suttit fel faktiskt. Nej, nu laggar det. Ja, det är så dåligt internet nu. Nu kommer det. Och det blir inget mer än Thiago. Nej, fy fan som var dåligt. Då ska vi öppna någon i Napoli. Jag vet inte riktigt vem det är. Jag säger alltid med att det gäller Betsy, men det är det ju inte. Vad kan vi få här? Det blir Montoya. Bra pace faktiskt för att vara högerback. Jävligt bra pace alltså. Och då öppnar vi ett 15K-pack och det är Messi som står för utbudet. Utbudet, ja, vi hade prov på utbud och efterfråga, så där kan jag ju. Jag tror jag fick fel på den frågan faktiskt. Men Lallana, ja, det var inte bra så. Puff. Vi kör ett 15K-pack till och jag vet inte vem det är. Det är någon i Atletico Madrid. Jag tror det kan vara Griezmann kanske faktiskt. Men han sitter ut så på i verkligheten. I alla fall, jag kan säga det att jag vill starta en ny karriärläge, vilket jag kommer göra snart, soon. Ni skriver att allsvenskan, många av er. Och allsvenskan vill jag gärna vara liksom, det är kul så. Men jag vill inte vara Malmö, för det blir för tråkigt, det blir ingen utmaning för oss. Så Malmö, nej. Nej, säger jag till Malmö, tyvärr för er. Som vill det verkligen. Jag vet, mitt internet är jättesekt nu. Det är därför jag kan prata så här länge och så. Men Malmö, det känns inte kul. Det blir för outmanande som man säger. Vi får ingen utmaning helt enkelt. Så jag känner att något lag av svenskan absolut kan vi vara. Eller något annat lag. Men jag ska göra, tror jag, en straw pool. Där jag får kolla av läget. Däremot är det lite säkert att jag väljer det laget som kommer längst upp på listan. Men en straw pool möjligtvis. Men ja, ni får skriva vilka lag då, så kanske jag tar med någon av era lag ni har skrivit i kommentarerna. Och Tim Howard kan skippa vi. Han gav oss ingenting. Montoya igen. Vad är detta för skit? Och då öppnar vi det sista packet för den här pack-openingen och vi ska filma det på Snapchat, så ska vi se om det kan bli något bra. Vi ska se när jag kan börja filma så det inte fuckar upp sig. Kom igen nu alla Switch gamers, kan det bli något bra av Griezmann? Ja, men det är bra att öppnas också. Nu kommer det här, nu filmar jag här och det blir ingen mer än Sörna! Yeah! Och vi kan faktiskt öppna ett till, det blir ett 7,5K-pack. Ska vi se om vi kan få något av det kanske. För just nu har vi ingen packlack alls. Och nej, vi får inte ett skit. Alltså det är 5K får vi. Läs in, det var ju väl någonting i alla fall att jubla över. Nej, men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här pack-openingen. Jag kommer också att försöka göra en pack-opening när det här Team of the Year eller Team of the Season kommer ut. Så det är bara länk efter den här videon. Tryck på gilla-knappen om ni tycker om pack-openings.
Och skriv i kommentarerna vilket karriärläge vi ska köra, så